Vänta. Kineser gillar pandor. Pandor är rädda för nysningar. Nyser gör man av viruset. Min dator har fått virus av all mangaporr. Mangaporr kommer från Kina. Den kinesiska filmen Mulan har snart premiär på bio. SF Bio ägs av den svenska staten. Och den svenska staten är... sossarna. Va? Allt hänger ihop. Man nyser inte av viruset, manga är japanskt, Mulan är amerikanskt och SF Bio är privat. Det är det de vill att du ska tro, Gustav! Vilka? Judarna! Va? Kom in i matchen nu, Gustav! Släpp sargen, lägg ihop 1+1, vad blir det? 2. Exakt! Mulan hade 2 djur, en drake och en syrsa. Syrsor spelar när du kör stand-up. Stand-up är 2 stavelser. Stavhopp är som hästhoppning fast utan häst. Och Mulan hade en häst och en häst har lika mycket IQ som Stefan Löfven. Åh, herregud killar, det här går djupt. Viktor, lugn. De övervakar oss antagligen just nu. Kineserna? Nej, fattar du inte? Kineserna är egentligen socialdemokratiska judar om man bara spärrar upp ögonen. Det där var rasistiskt, domar. Men inte på kineserna, på dig. Öppna ögonen för sanningen. Socialdemokraterna är kinesiska judar. Varför skulle de annars ha infört högst skatt i hela världen? Näst högst. Danmark har högre. För att finansiera välfärden. För judar älskar pengar, Kösti. Okej, nu räcker det, Viktor. Åh, nej. Vad? Inte du, min Brutus. Även du, min Brutus. Va? Han är en av dem. En av vad? Hur kunde jag inte förstå det tidigare? Han heter ju till och med Filip. Och? Filip betyder hästvän. Mulan. Viktor, lägg ner det här. Jag kan garantera att det inte... Så du kom på oss till sist? Va? Jag önskar bara att jag hade lagt upp pusselbitarna tidigare. Vilka pusselbitar? Vad är det som händer? Det känns allt så uppenbart. Varför du reser till Asien så ofta. Hur du älskar pengar. Och hur du alltid klär dig i rött. Va? Fattar ni inte? Filip är en kinesisk judesosse! Va? Undrade ni aldrig varför jag bytte namn från Nilsson till Pelas? För att vi aldrig skulle misstänka att du kom från underklassen och en sossesläkt. Nilsson. Vad var det som avslöjade oss? Stefan Löfvens stora judiska potatisnäsa. Såklart den jubelidioten, men det här går djupare än så. That's what she said. Vi styr allt och ingen kan stoppa oss. Jag vill bara veta en sak, Filip. Vadå? Var Shang-Li någonsin min vän eller jobbar han för er hela tiden? Du betyder ingenting för mig, Viktor. Var i? Var kom han ifrån nu då? Och när du låg med mig då, Shang? Betyder det inget för dig heller? Nope. Nej, inget för mig heller. Det är lugnt. Cool. Kan någon förklara vad i hela friden som försiggår här? Kinesiska judesossar har styrt världen i hundratusentals år. Empiriska bevis för detta, tack. Vi är Illuminati, treenigheten, frimurarna. Skulle kineserna styra världen tillsammans med judarna och svenska socialdemokraterna? Har ni aldrig tänkt på att Illuminati-ögat är lite smalt? Jo. Rasist! Det är för att det är ett kinesiskt öga. Trekanten är en halv judestjärna och ögat ser allt representerar. Storebror, staten ser dig. Sossarna. Tror ni verkligen att det är en slump att Kinas ekonomi går bäst, att judarna styr alla banker och att Socialdemokraterna är det parti i världshistorien som har haft makten längst trots demokratiska val? Men vänta, har inte Nelson Mandelas parti ANC slagit det rekordet nu? Nej, ANC har bara styrt Sydafrika i 26 år. Socialdemokraterna styrde Sverige i 44 år. Vänta, det betyder ju att deras motståndare, Moderaterna, alltså är det sämsta partiet i hela världen. Åh, Ulf, din jävla pygmé. Tror ni pyramiderna byggdes av egyptierna? Tror ni 9-11 orsakades av Al-Qaida? Tror ni Olof Palme mördades av kurderna? Så allt vi tror att araberna har gjort, det var ni! Judarna var ju faktiskt slavarna som byggde pyramiderna åt egyptierna, men... Men varför valde ni Stefan Löfven som ledare? Han är bara ett ansikte utåt. Men varför skulle kineserna, judarna och socialdemokraterna sprida ett dödligt virus över jorden? Ni har fortfarande inte fattat det, eller hur? Inte ens du, Gustav. Jag kan inte fatta det här överhuvudtaget. Inte jag heller. Att ni valde Stefan Löfven. Viruset sprids inte via vätska eller luft som forskarna tror. Det sprids via toapapper. Va? Det är därför vi hetsar alla att köpa det. För de enda som inte använder toalettpapper är araberna. De torkar ju sig med vatten. Gör de? Så jävla smart. De kan ju aldrig ha kli i arslet. Varför gör inte vi det? Det är mer pengar i att sälja toapapper än att alla använder gratis vatten. Så araberna kommer vara de enda som inte smittas av corona? Är det därför viruset har spridit sig från Asien främst till Europa och Amerika? Överallt där man torkar sig med toapapper. Men Iran har ju drabbats hårt av corona. De är persier.
Men varför startade ni spridningen i Kina och inte i Mellanöstern? Meningen var att ingen skulle veta att det började i Kina. Det var därför vi avrättade han som spred informationen. Så när alla ser att de enda som inte kommer att smittas utav corona är araberna, så kommer alla återigen att beskylla albanerna. Araberna. Exakt. Jag förstår nu att ni undrar varför. Ja, snälla förklara. Varför Stefan Löfven? Jag tror du har hakat upp det lite på fel saker, Viktor. Var hittade ni ens honom i en annan del av Köping? Är det verkligen det du undrar just nu? Inte varför vi har spridit virus över hela jorden? Han ska inte vara ansiktet utåt för ett socialistiskt parti. Han ska vara ansiktet utåt för ett särskoleparty. Man får inte skämta om fester! Varför sprider ni ett virus över jorden? För det är våran jord! Vi styr den och den har blivit förstörd av överpopulation! Öroninflammation? Lyssna någon gång! Förlåt, vad sa du? Jag har öroninflammation. Det är för mycket människor på jorden, det tar för mycket resurser, de skaffar för mycket barn och vi försökte varna er, vi skickade ut Greta men ni lyssnade inte. Jag lyssnade. Vem är Greta? Men hon är ju bara ett barn. Så vi såg till att hitta en mer effektiv lösning. Slutgiltigt. Men viruset dödar ju bara gamla och sjuka. Exakt, de svaga i samhället som ändå inte behövs. Jag trodde socialism handlade om solidaritet och att ta hand om de svaga. Karl Marx föraktade svaghet. Hallå ja, doktorn, om det nu är ditt riktiga namn. Vem gör omogen humor för inavlade femåringar nu då? Vadå fortfarande jag? Jag är en mogen komiker! Det fick han. Ni kommer aldrig att komma undan med det här. Inte. Whoops. Lätt hänt. Gustav! Konrad! Viktor, jag kommer ge dig en chans för gammal vänskaps skull. Joina oss! Don't lecture me. Nej, Obi-Wan. Vi gör inte Star Wars igen på den här kanalen för tredje gången. I see through the lies of the Chinese Yuzus. Don't make me kill you. Anakin, my allegiance is to social democracy. Ha, jag visste att du inte skulle kunna motstå den här scenen. Det är för cool. Victor, du kommer ju ur arbetarklassen även om du blivit rik på YouTube. I do not fear the dark side as you do. Du är född sosse, du växte upp i en liten stuga i en skog med egen brunn och utan vattentoalett. Du är så white trash underklass man kan bli. I should have known the Chinese Yuzus I was planning to take over. Och du är komiker, alla de bästa komikerna är judar. Och du älskar kinamat. Åh, hund som är så gött. Judendom är den enda religionen man får skämta om och Kina är framtiden, Viktor. It's over, Philip! I have the higher ground! If you are not with me, then you are my enemy. Hallå Viktor, här kommer din matleverans i veckan. Viktor? Gustav? Vad håller du på med? Nej, du är kineser, sossar, judar, Star Wars. Okej. Rebecca kommer med din leverans nästa vecka. Vänta, Gustav, vänta. Nej, Viktor. Jag vill inte ha corona. Nej, okej. Okay.